Babylycka i familjen Hellqvist, Sofias syster Lina har fått barn. Prinsessan Sofias syster Lina har blivit mamma, berättar om lyckan för Svensk Dam. Svensk Dam kan avslöja att det är stor babylycka i prinsessan Sofias familj. Systern Lina Hellqvist, 42, och hennes sambo Mattias Wikström, 50, har precis välkomnat sitt andra barn till världen. En tös som precis idag har hunnit bli 2 veckor gammal. Och det är en lycklig Lina som berättar om babyns ankomst. Vi är väldigt glada över att ha välkomnat en liten dotter, säger hon till Svensk Dam. Sedan tidigare har Lina och Mattias 2-åriga dottern Ellie Blue, som kallas för Ellie, och som nu alltså har fått en lilla syster. Medan småprinsarna på Villa Solbacken, prins Julian, 3, prins Gabriel, 6, och prins Alexander, 8, har fått ännu en babykusin. Dessutom har Sofias yngsta syster Sara Hellqvist snart 2-årige sonen James tillsammans med sin man Martin Bailey. Prinsessan Sofias syster Lina Hellqvist. Nu har Lina Hellqvist gått på föräldraledighet, men annars jobbar hon med strategiska partnerskap på insamlingsstiftelsen Project Playground, där prinsessan Sofia numera är hedersordförande i styrelsen. Den nyblivna pappan Mattias Wikström är IT- och säkerhetschef på advokatfirman Cederqvist i Stockholm och familjen bor i Järfälla utanför Stockholm. Lilla baby Hellqvist kom till världen den 6 maj, en härlig vårdag men också en dag när prinsessan Sofia befann sig på kungligt uppdrag. Det danska kungaparet Mary och Fredrik välkomnades till Stockholm och Sofia var med på slottet, men lyckades hålla masken, utåt märktes ingenting av det stora som precis hade skett.